välkomna till avsnitt 3 av min serie där jag återskapar mina rätter från Sveriges mästerkock VIP som jag då är med i. Idag blir det en italiensk kycklinggryta. Jag gjorde med kanin i programmet. Jag är lite rädd för det, för att jag hamnade i eliminering. Så idag blir det kyckling. En hel kyckling. Vi ska stycka och hålla på så att det är fortfarande liksom lite avancerat. Jag ska försöka leka professionell kock här, men vi får se hur det går. Den här veckan är liksom en rätt från barndomen som vi skulle göra. Och min farmor gjorde mycket kanin, liksom rätter under min barndom när vi var på besök i Transylvanien. Min familj är ungrare från Rumänien, så vi pratar ungerska, men släkten bor i Rumänien. Min farfar födde upp kaniner och det var då mycket kaninrätter som serverades. Jag minns att jag var liksom där över sommaren, kom tillbaka till Sverige och bara, vi har ätit kanin, och alla liksom i Sverige satt i halsen, för att det är inte lika vanligt att äta det i Sverige som det är på andra ställen i Europa, så att säga. Vi börjar med att göra ett snitt här. Nu ska jag leka kirurg. Nu måste man in till den här jävla leden. Pop it out. Samma sak på andra sidan. Så poppar vi ut den ur leden. Där ska vi in emellan. Samma sak med the wings. Så. Här är benet. Så vi går in precis vid sidan av the bone. Och så handlar det här om att säga, let the knife do the work for you. Så att skarp, vass heter det. Och så låter vi den bara glida här. Boom! Alltså ändå lite skills, honestly. Damn. Ja, det finns lite kvar. Men vet ni vad? Jag är nöjd. Okej, det är en utveckling. Den här ska vi nog behålla kanske och lägga i grytan för lite smaksättning. Ja. Nu, potato. Här har jag mjölig potatis. Ja. Och nu ska vi göra ett, alltså det här potatismoset är så jävla gott och det är en hit every single time. Potatisen skär vi så här, så, och sen typ en centimeters kuber. Jag hamnade ju faktiskt tyvärr i eliminering på den här utmaningen, men moset var bra och själva såsen var också bra. Det var kaninen som gjorde att jag föll liksom, så att den hade utvecklingspotential så att säga. Så att därför vill jag idag ta lite revansch, men den här liksom såsen och basen och själva rätten överlag är jävligt bra. Det är bara att nu använder jag ett protein som jag känner mig lite säkrare med. Vitlök, eftersmak. Nu ska vi börja med själva såsen. Jag tycker om vitlök, okej? Okay? Hacka vitlök. Bladpersilja ska vi ha, lite grovhackad. Rosmarin ska vi ha. Typ något sånt. Alltså det ni måste förstå med mig och min matlagning är att jag går väldigt mycket på känsla. Äter du det här en gång hemma hos mig till exempel, så är det väldigt stor sannolikhet att det här inte kommer smaka likadant nästa gång. Kycklingen saltas. Peppras. Jag har valt en sån här liten stekpanna. Nu är vi på ett proffskök. Jag vet inte om jag har inte sån här hemma till exempel. Men jag vill liksom få de här linjerna på kycklingen. I don't know om jag kommer lyckas eller inte, men vi testar. Jag kommer göra det här ska ju ner i tryckkokaren egentligen, men den här har en jävla buckla på botten som gör att stekytan kommer inte bli som jag vill ha den. Och liksom, tricket med när man har en sån här stekpanna är att man får inte flytta på dem, för att de måste ligga på samma ställe för att man ska få sträcken. Det kommer vara fint sen till upplägget, tror jag, om det funkar i mitt huvud här. Vi kan under tiden lägga ner potatisen i vatten, en kvart, 20 minuter tills de är genomkokta. Något sånt. Surprise. Jag hade kunnat låta mig vara lite längre, men vet ni vad? Det blir det så. Nu ska vi bort med den här. Potatisen får chilla här bak. Star of the show. Lite olja lägger vi. Och en klick smör. Okej, nu känner jag att den här är lite för varm. För att nu ska vi steka vitlöken. Och vitlök, när det bränns blir det bittert. Och det vill vi inte ha. Vi vill bara ha den här trevliga vitlökssmaken. Tills den här blir lite kallare. Så kan vi steka vitlöken här. Okej, nu ska vi göra som jag precis kom på. Det finns ju mycket smak i stekyta. Absolut, det ligger på här, men mycket stannar ju här. Så att vi tar en till
klicksmör och bara låter det smälta här som vi sen lägger i tryckkokaren sen. Det här kallas för att deglaza en panna och få med alla smaker som man sen lägger ner i tryckkokaren. Det vill säga, ser ni allt det här trevliga? Smöret har liksom tagit med sig allting. Nu, vitlöken är klar. Jag ska ner med lite rosmarin. En massa bladpersilja. Fräsa typ några sekunder bara. Och nu har vi typ 3-4 deciliter vitt vin. Det är dags för potatismos. Och jag kommer ha inte så mycket rosmarin, lite grann bara. Men mycket timjan och persilja i det här. Det här, alltså det är verkligen så jävla god, lantig, bara trevlig rätt det här. Med massa så örter och vitlök och allt gott. Det här är timjan och lite rosmarin. Persilja. Säger ni persilja eller persilja? Totalt ska vi ha typ 75 gram smör som ska smältas först. Smöret är typ smält. Då ska vi först i med rosmarin och timjan. Steka det här i typ 2 minuter. 100 milligram, vad är det? En deciliter, ja. Mjölk och lika mycket vispgrädde. Nu kokar vi upp det här. Alla de här är olika storlekar och det måste vi tänka på, så allt kan inte bara kastas ner direkt. Innan vi kör på tryckkokarna, eller tryckkokarlocket, så kommer vi lägga ner bröstfiléerna. Och så ska vi i med en massa tomater, cocktailtomater. Potatisen ska silas. Och nu ska vi pressa den. Nu tar vi den här mixen. Inte allt på en och samma gång. Look at this. Gorgeousness. Det här ska smaka så med lite kärlek. Fucking lovely. Nu filéerna har legat där ett tag. Nu ska vi ner med lår. Låt det här vara i typ 5 minuter, sen i med vingarna och sen trycket på. Vingarna blir klara så här. Så. I med vingarna. Se till så att allting ändå är där. Det här är ju typ bara ben, så den här kommer tillagas ganska fort, tänker jag. Benrangel på toppen. Nu jävlar åker vi. Boom. Och när den här börjar liksom tjuta därifrån typ 8-10 minuter, kasta i fram. Okej, nu ska den här satans påfund öppnas. Allt är lika läskigt. Så, nu ser ni att liksom där benet har liksom också typ tillagats, så är safterna och smakerna från det har också kommit in i vår lilla gryta här. R.I.P. Så jag tror att de känns klara. Jag tror att jag borde brynt dem lite mer innan, för de har lite tråkig färg. Nu pressar jag sönder tomaterna med en liten gaffel här. Någonting har skett. Den här har liksom inte samma färg som i programmet. Ingen aning om varför. Vet ni vad? Det är det här som sker ibland. Och det är nu man måste vara lite uppfinningsrik. Det är dock jävligt god. Vi behöver salt. Peppar. Den är lite för syrlig. En matsked honung. Se vart vi hamnar. Hade jag krossade tomater i programmet? Anyway, här är min take. Ska vi i lite grana padano. Oj! Nu får vi lite mer sälta. Och lite mer umami. Okej. Sakta men säkert så hamnar vi fan med rätt. Det här är exakt vad jag älskar med matlagning. När man bara säger, okej, vad behöver vi? Hur ska vi komma dit? Vad ska jag göra? Love that. Det här går inte att göra med bakning. Har du fuckat upp så har du fuckat upp och då är det, hej då, börja om. Men det här är mina vänner. Kanske aningen mer honung. Jag kommer inte kunna skriva ett bra recept om det här. Jag kommer skriva receptet som jag hade i programmet. Sen får ni ta det därifrån. Lite majsstärkelse i, ibland typ med vatten så att man inte får klumpar i allt det här. Men jag har i, ja, 3 matskedar typ. Så låter vi det här koka upp. Ja, vi häller i hela skiten för fan. Look at me, fucking chef. Nu ska vi lägga upp. Jag kommer börja med mitt potatismos. Ända med då. Vi lägger ett lår så här.
All right, det var alltså dagens rätt. Det tog sin tid att komma i mål, men nu är smaken här på plats och jag tycker den är skitfin. Det enda jag skulle ändra på är lite mer stek ute på kycklingen och ett annat tallriksval. Men jag är just nu på en tapasrestaurang så att tallriken är ganska små. Jag vill borde ha lite större, kanske lite djupare. Men jag har liksom försökt få till den här rustika känslan med lite basilika, rosmarin och ja. Det kommer även ett avsnitt på onsdag, för den här veckan hamnade jag i eliminerings... tävling. Så att håll utkik efter det. Det är den här dyra jävla utmaningen och jag har spenderat pengar, ska jag behöva tala om. Så det kommer på onsdag. Tack för idag. Ska vi smaka? Har ni inte en jävla tryckkokare? Get one. Det var så gott. Okej. Okay. Tack för idag.